Hej och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag att jag ska ta och göra en ny sån här, min vardagliga sminkrutin. För att jag får väldigt mycket frågor om vad jag använder för olika produkter och speciellt hur jag gör mina ögonbryn. Så jag tänkte att idag är ett ypperligt tillfälle att göra en sån här video och visa exakt steg för steg hur jag gör allting. Allting kommer ligga länkat i beskrivningen, olika varianter på produkter. Alltså jag säger, jag använder lite olika. Så, det är inte alltid samma produkt. Så då kommer jag lägga länk till det. Och sen så ska vi bara ha det mysigt här helt enkelt. Så jag tycker vi tar och sätter igång. Jag ska börja med att sätta upp håret lite grann. Det jag kommer börja med är att göra mina ögonbryn. Och det jag använder då till det här är den här Got To Be. Och sen till det så använder jag en sån här snedställd ögonbrynsborste. Den här specifikt är från Colourpop. Så det jag gör då är att jag öppnar, tar lite grann härifrån. Så där liksom inte jättemycket. Sen gojsar jag liksom det här på brynet. Och viktigt att göra det i alla olika riktningar. Så att det liksom kommer på hela brynet. Ta lite mer för änden av brynet. Samma här. Lägg åt alla håll och riktningar. Så får det se lite tokigt ut sådär. Samma på andra. Nu ska jag låta det här bara torka i några sekunder. Och det är lite olika om jag använder en primer. Det går lite från dag till dag vad jag känner. Och typ vad jag ska göra för dagen. Ska jag vara iväg jättelänge, då kanske jag vill ha en primer så att det håller bra. Och då vill jag rekommendera den här från ELF. Det är en dupe på Milk Hydro Grip. Och jag tycker den här är svinbra. Jag tycker faktiskt att den här är bättre än Milk. Så länk i beskrivningen som sagt till allt. Nu så tar jag helt enkelt den här och börjar lägga ner brynen i önskad form liksom. Det är ju smaksak. Då gör jag så här. Bara platta till allting. Sen då när jag har plattat till det här så går jag in och liksom gör lite så här så att jag får en form. Jag vill liksom inte bara att de ska stiga rakt upp, utan jag vill ha en form på dem. Så, nu är jag ganska nöjd. Sen kan jag ta en annan borste bara och platta till lite till tills allting har torkat ner. Och då kommer det här sitta som berget. Sen ifall det kommer lite så här överflödigt här på huden, så tar jag bara en ren spoolie och liksom borstar bort det. För det kommer ju annars lägga sig fult under sminket. Vill också tipsa om den här blurring primern från Lumine. Den har jag använt i många år och den är jättefin. Så jag tar lite av den idag. Lägger lite på T-zonen så här. Med ögonbrynen nu så är det liksom lite glest lite här och var. Och då går jag in med en sån här ögonbrynspenna som är typ som en eyeliner. En sån här liquid liksom. Den jag använder väldigt mycket är den här från Glossier. I färgen brown. Dock så får man ganska ofta betala tull när man köper därifrån. Så därför vill jag tipsa om den här från NYX. Som är i princip precis lika bra. Jag tycker om den här väldigt mycket. Och den använder jag i ash brown. Men med den här då så kommer jag liksom. Eftersom att den är så tunn. Ni ser ju så tunn. Så liksom drar jag små strån liksom. Så att det blir väldigt naturligt. På det här viset ser ni. Så, nu ser jag. Sådär helt enkelt. Superenkelt. Och det blir verkligen skitsnyggt. Nu till foundation. Där använder jag lite olika. Det beror på lite vad det är från dag till dag. Vill jag ha det så otroligt lätt och inte vill ha en tung foundation, då kanske det är en sån här Flawless Filter liknande produkt som jag använder. Den här har jag i medium 4,5. Detta är min absoluta favorit foundation just nu. För att den både är så lätt liksom på huden. Och den här köpte jag på normal från W7. Och detta är färgen Early Tan. Och jag tänker att vi ska använda den här idag. För att jag älskar den här så mycket. Den är alltså så fin. Kostar typ 60 kronor. Jag föredrar ju faktiskt den här över Kaja Dewy Drops. För att jag tycker den här är så fin. Jag har provat lite olika sätt att lägga den här. Jag har provat med borste, jag har provat med svamp. Men alltså det bästa är med fingrarna. Och jag är inte en person som lägger smink så här, eller så här general foundation och så, med händerna. Men alltså det här blir så fint. För att den är liksom som ett serum. Den bara liksom smälter in. Och sen, om man vill så kan man gå in lite med en svamp efteråt.
Sen så har vi då concealer. Och jag har ju lite så här, ni ser, de här ådrorna är väldigt tydliga på mig. Och då gillar jag att gå in med den här från Charlotte Tilbury. Jag gör inte det här varje dag, men ibland när jag känner för det. Detta är, alltså den typ jämnar ut det blåa typ. Jag har den här i medium, nummer 2. Så då brukar jag ta den med en fluffig borste. Och bara liksom gå över lite här. För det liksom neutraliserar, ni ser. Nästa steg är concealer och då använder jag de här. Det är samma variant fast i olika färger från Dior. Jag har färgen 2N och 3N, det beror på hur tan jag är. Jag får med att jag fick det i ett pressutskick någon gång tror jag. Och jag älskar de här, jättetrevliga. Och nu har inte jag jättemycket brun utan sol på mig. Så nu går jag in med 2N. Jag tänker att det blir bra. Och på delen av ansiktet som inte är under ögonen så använder jag en beauty blender. Sen vid ögonen så använder jag en borste. Till contour så brukar jag använda någon av de här två. Detta är från Charlotte Tilbury, deras Fair to Medium Contour Wand. Eller den här från NYX som är deras Wonder Stick. Och normal har en väldigt bra dupe på den här också. Och den här har jag i färgen 04 Universal. Jag tänker idag att vi kör på det här Wonder Sticket. Tycker det är väldigt fint, lätt att blanda ut. Och då går jag in med en borste och buffar ut detta. Till liquid blush så gillar jag den här väldigt mycket just nu. Den här hittade jag på normal. Och detta är Profusion Blush Hour i färgen Rose. Jag tycker den här är väldigt fin. Och jag gillar ju väldigt mycket Pillow Talk-produkterna från Charlotte Tilbury. Och den här är ju ja, men typ exakt likadan fast i en liquid-variant. Så om jag använder Pillow Talk puderrouget så brukar jag lägga det här under. Som en fin bas. Jag brukar sätta egentligen under ögonen och T-zonen. Det är där jag tycker det är mest prio. Och sen så är det andra delarna. Behöver jag typ inte lägga puder. Och alltså mitt absoluta favoritpuder, det är ju det här från Charlotte Tilbury. Airbrush Flawless Finish i nummer 2 medium. För att det här blurrar alltså så himla fint. Ni ser ju, jag har ju kommit ner till själva pannan. Alltså jag älskar den här så mycket. Kan jag variera med det här från W7. Det provade jag i min normaltestvideo och jag älskar det här. Jag tycker det är skitnice. Blurrar också billigt, skitbra. Sen gillar jag också det här ifrån Hourglass väldigt mycket. Det är också alltså, jättefint. Det är liksom väldigt lystrigt liksom. Men inte att det glitter i. Men liksom så här. Det har lite samma effekter att den blurrar. Och den mattar liksom inte ner. Man blir inte snusmatt utan väldigt så fräsch. Men idag så kör vi på den här. För att det är liksom ett vinnande koncept. Varje gång. Nu ska jag gå in med ett lager setting spray och min absoluta favorit setting spray just nu är den här från LO Cosmetics. Deras som är long lasting, alltså den här är skit nice. Så jag ska ta och spraya ett lager nu. Nu ska vi gå över till lite puderprodukter och först ska vi lägga med lite kontorfärger fast i puderform. Och min absoluta favoritpalett det är ju den här från Charlotte Tilbury. Ni märker ju, jag gillar verkligen Charlotte Tilbury. Och detta är deras Nudegasm Face Palette. Och den här ser ut så, den har rouge, den har contour och highlight. Men alltså jag älskar ju den här speciellt. Och då lägger jag den med en snedskuren borste här. Och jag kan blanda lite de här två. Och grejen är ju att till contour så ska man ju använda en kall skugga. För att det är det contour tillför att ge skuggning liksom. Och det gör inte en varm bronzer. Man får ingen contour av det liksom. Sen kan jag ibland gå in med, ja men nu, alltså det pudret jag använder för dagen. Ta en blöt sponge. Och lägger lite här vid sidan av näsan. För att liksom rama in kontoren. Låter jag det sitta
någon minut eller så. Till bronzer så har jag egentligen 3 stycken favoriter just nu. Först har vi den här från W7 som jag provade i den normala videon. Den här är skitfin och billig liksom, typ 30 kronor. Superfin, väldigt pigmenterad. Den här har också varit en all time fave. Det är ju Airbrush Bronzer nummer 3 tan från Charlotte Tilbury. Otroligt pigmenterad, varm, superfin. Älskar. Och sen har vi den här faktiskt från Beauty Act. Jag älskar Beauty Act. De har jättefina grejer. Och detta är deras Instatan Bronzing Powder Staycation. Och den här är lite kallare. Så att den här exempelvis är superfin att lägga som contour liksom. Idag tänker jag att jag använder den här faktiskt. Det var ett litet tag sedan. Och den här är otroligt pigmenterad. Och med en bronzer så brukar jag ta en fluffig borste. Lägga lite i globlinjen för att allt ska hänga ihop lite. Bara lite lätt så. Och till rouge så har jag också 3 favoriter just nu. Först har vi Charlotte Tilbury igen, ni märker ju. Detta är deras Beautifying Face Palette. Som ser ut så här. Den har 2 highlighters och 2 rouge. Detta är deras Soft Blush. Och det här är deras Super Blush. Den heter liksom Pillow Talk Fair to Medium. Så att det här är en liten mildare rouge och den här är lite starkare. Älskar Pillow Talk färgen. Den passar alla. Alltså den är så fin och den finns i lite mörkare variant och lite ljusare variant. Älskar. En annan favorit är den här från W7. I färgen... den heter All Night Blusher Rouge... Det står inte någon färg på den, men det är den här som är lite mer korallaktig. Den är ju väldigt lik den från NARS, fast en dupe. Jättefin. Och sen, den här har också varit en all time fave från Physicians Formula. Deras Copper Cabana. Och den här är då som sagt lite copperig, så att man får nästan en solkysst färg. Så att alla de här 3 älskar dem. Jättefina. Jag tänker att jag använder den här idag. Och Physicians Formula är verkligen ett märke som är underskattat och inte pratas om så mycket. De har så fina grejer, det kan jag också säga. En av mina andra favoritfoundations, den här, den har jag använt slaviskt. Jag har den här i färgen Light to Medium. Skitfin foundation och prisvärd, finns på Ullared, skitbra. Och det här kan jag också lägga lite på ögonlocket. Till highlighter så har jag faktiskt en favorit just nu. Och detta är från Mace. Detta är Marie Serneholtz märke. Och det här är i färgen Stella Glow. Och den här är verkligen en perfekt highlighter för mig. Det är liksom inte jätteöverdrivet. Den är väldigt mild, fin, bra färg. Älskar den. Jag brukar, alltså det är lite olika om jag ens lägger highlight på kinderna, det är lite från dag till dag. Men det är inte en självklarhet. Och nu är vi nog klara med alla pulverprodukter. Så då kör vi ett till lager setting spray. Nu ska vi gå över till ögonen. Och då ska vi börja med vattenlinjen. Och då ska jag tipsa om 3 stycken olika pennor som är lite för olika saker. Det beror på från dag till dag, gud nu har jag ett hår här. Vad man känner för. Jag älskar ju att tightlina på övre vattenlinjen. För att det ger en fyllig look till fransarna. Och då använder jag en från Isadora. Påminner om att allting ligger länkat i beskrivningen. På nedre fransraden kan man också lägga. Antingen om man vill ha en mörk för att få lite så kattiga ögon. Vill man ljusa upp så använder man någon sån här typ av penna. Och då har jag en som är vit och en som är... lite nude, nästan ljusbeige liksom. Så att det är de 3 pennorna jag har för olika alltså resultat beroende på vad man känner för. Jag tycker om de här jättemycket för att de är de bästa jag har provat. Jag har provat jättemånga olika och det är jättemånga som, de dyker inte ens upp på vattenlinjen medan de här, de gör det och är mycket, alltså de håller och är superfina. Jag vet i alla fall att jag vill tightlina, så det ska vi börja med att göra tänker jag. Och den här är en sån här uppskruvad eyeliner. Och den här tycker jag är svinbra. Skitfin. Då gör jag så här. Lyfter upp lite. Och gör så här då. Lite mellan fransarna och sen på själva vattenlinjen.
Och här ser ni liksom skillnaden på hur det här ögat är redan liksom fylligare. Även för jag inte har någon mascara. Och det här är inte det liksom. Jag tänker att jag lägger lite på nedre fransraden idag. Bara för att det är lite skoj. Det fick bli den lite mörkare looken idag. Nu så ska vi gå in med en ögonskugga. Och då tänker jag att jag ska använda den här från Natasha Denona. Och använda den här bruna. Så att det är egentligen en brun skugga. För att vi ska göra en liten vinge helt enkelt. Det gör jag hela tiden tillbaka när badas. Med en sån här snedskuren. Då det blir väldigt fint på ögat. Bara lite lätt sådär liksom. Och sen så har jag den här paletten som jag verkligen gillar från Anastasia. Detta är deras Soft Glam 2. Där finns det många superfina färger. Det är en perfekt basic palett. Och den här använder jag jättemycket. Med de här olika färgerna i globlinjen. Jag älskar den här skimriga. Lägga inre vrån eller precis på ögat. Den här ljusa är superfin. Det ska jag ta och visa. Den gillar jag att lägga precis här. Den första delen av ögonlocket. För att det liksom öppnar ögat på ett annat sätt liksom. Sen bara skugga ut kanterna lite. Och sen kan jag gå in med exempelvis den här skuggan lite på yttre kanten av ögat. För att få lite dimension. Så liksom, och det här kommer bli skitsnyggt med mascara sen. Till mascara så har jag också tre stycken favoriter just nu. Vi har den här från Kaja som är deras Twist Me Up. Och den har liksom olika inställningar. Så man kan få den väldigt skruvad men också så här rak. Sen har vi den här från Swede Lashes. Deras Pro Lash Lift. Och den här är alltså väldigt... Alltså den är speciell den här borsten. Ni ser här att det är liksom bara strån på nedre delen av den. Sen på andra delen så är den helt tom. Och den här ger verkligen ett sånt fint lyft liksom. Och sen så vill jag tipsa om den här från W7. Som jag också testade i en normal video. Den här är en dupe på Roller Lash från Benefit. Och den här är också jättenice och billig. Så det är de tre. Jag tänker att jag ska använda den här idag. Men jag ska börja med att böja fransarna. Och då gör jag så här. Värmer ögonfransböjan lite. Känna så att den inte är för varm. Och det här hjälper ju verkligen att få en kick i fransarna så att säga. Ni ser ju. Vilken skillnad. Och så går vi nu in med mascaran. Och så här ser det ut efter ett snabbt lager mascara. Så fint. Sådär, och sen det man kan göra är att man tar den andra sidan som är tom på strån. Så kan man liksom trycka upp lite så vid roten av fransen för att få lite volym. Sådär! Nu har vi vårt sista steg och det är ju läppar. Och mina två, alltså all time favorite läpppennor, det är de här två. Vi har Pillow Talk från Charlotte Tilbury som är den perfekta nude pink färgen. Sen så har vi Love Bite ifrån Morphe. Som är lite åt det nude brunare hållet. Superfina båda två. Jag brukar alltså alltid gå tillbaka till de här. Även för jag provar nya läpppennor liksom. Och idag tänker jag att jag använder Love Bite från Morphe. Sen så brukar jag egentligen bara gå in med ett läppglans efter detta. Och just nu så har jag två stycken favoritläppglans. Vi har det här genomskinliga från LO Cosmetics. Alltså det här glimmar så fint på läpparna. Sen så älskar jag också det här från Buxom i White Russian. Alltså vi köper den här idag för att den här är så fin. Jag märker väl inte av jättemycket av plumping-effekten. På de här. Den är lite mintig liksom och ja, man känner minten, men den är inte en fantastisk lip plumper. Men alltså jag älskar bara finishen och färgen på den här. Jag tycker att den är så fin. Jag vill nästan ha ännu mer. Alltså. Och det mina vänner var min sminkrutin. Och här har vi då
slutresultatet på det här kalaset. Jag hoppas verkligen ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Som sagt, allting ligger länkat i beskrivningen. Och ni får gärna ta och tycka en tummen upp om ni tyckte om videon. Glöm inte att prenumerera. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!